Att bygga hus som kräver allt mindre energi, det är en utveckling som kommer att fortsätta. En del av det som idag ses som pionjärarbete kommer sannolikt att vara standard i framtiden. I Värnamo där Finnvedsbostäder har låtit bygga både Oxtorget och Brushanen, där kommer det att bli fler passivhus. De projekten som vi planerar därefter, där ämnar vi bygga passivhus också. Vad är det som driver er? Det är miljöfrågan, klimatfrågan. Jag ritar redan fler passivhus. Det känns naturligt att fortsätta på något sätt med den här typen av byggande och ritande. Och framförallt själva processen, den skulle man ju vilja se mer av i alla våra projekt. Kraven från myndigheter skärps upp och likaså kraven från våra beställare. Man är mycket mer medveten idag om att det går att bygga lågenergihus. Vi kan inte köra ner huvudet i sanden längre och bara säga att nu kör vi som vanligt. Utan vi måste jobba med det här, och då tror jag man måste jobba långsiktigt och strategiskt. Man kan inte liksom lägga alla ägg i samma korg. Nu ska vi bygga bara så här. Vad händer då? Ja, är det fel på allt det som man har byggt? Då har vi ett nytt... du vet ju hur det var med avjämningsmassan, de här flytspackelhistorierna. Vi vill inte ha det på det sättet. Branschen är redan drabbad av mycket dåligt rykte i allmänhetens ögon. Och så är det viktigt att liksom ta ett steg i taget, utvärdera, mäta, kolla och sen så ta nästa strategiska steg. Vi har sett hur arbetsmetoderna har utvecklats. Men också på materialsidan kommer det att hända en hel del. Jag tror ju att materialbranschen, till exempel om man ser på hur fönster, vilken energiklassning de har. Alltså det kommer att förbättras, och det kommer även att göra då att man kanske inte behöver ha så liten fönsteryta, utan jag tror ju att det kommer att gå åt rätt håll. Men det gäller ju att alla hänger med i utvecklingen. Jag hoppas och tror att det här med förnybar energi, att vi kan få bättre solceller som kan appliceras och knytas direkt i integreras i byggnadskonstruktionen. Solcellerna kan bli bättre, men också integrera den tekniken. Vi har solfångare för varmvattenuppvärmning. Det finns bra komponenter för solfångare, det finns hus, men integrationen är egentligen ganska dålig i dagsläget. Det är nästan individuella lösningar varje gång. Man kan hoppas att det här med värmeåtervinning, värmeväxlare, att de apparaterna kanske utvecklas och blir ännu något mer robusta. Ännu mindre behov av service och underhåll, och kanske också att de i alla lägen också blir tillräckligt tysta så att man inte får bekymmer med ljudfrågor inomhus. Jag tror säkert att man kommer att utveckla bättre material, ännu bättre än vad vi har idag. De isolermaterial som är vanliga idag, mineralull och cellplast, kanske man kommer att förbättra så att de får betydligt bättre isolervärde. Och det betyder att då behöver man inte ha så tjocka konstruktioner som vi måste ha idag. Där tror jag att man kommer att utveckla. Det finns redan idag bra material, men de är dyra och de är också svåra att använda. Visionen att alla nybyggda hus snart är nollhus, det vill säga de kräver ingen tillförd energi. Den visionen är inte så avlägsen, men utvecklingen kommer inte att stanna där. I den avlägsna visionära framtiden så levererar de byggnader vi uppför ström till det allmänna elnätet. Du tycker att det är en trovärdig vision? Ja, det tycker jag. Men jag kan inte säga vad som är en trovärdig tidshorisont för att säga när det kommer. Jag tror att det är fullt möjligt. Det kanske kan vara så att vi kan kombinera att vi har vår elbil som laddas med solceller från taket på huset när vi står. Inte använder bilen dagtid. Men det är kanske en vision som ligger lite längre fram. Så här skulle alla bo. Håller jag med om. Så fler passivhus.